Ja, tack för ordet, herr talman. Regeringen har infört ett försörjningskrav för anhörighetsinvandring. Och även om intentionerna med det här försörjningskravet har varit goda och ändå får betraktas som ett steg i rätt riktning, så har alla de här undantagen ändå resulterat att hela lagförslaget i grunden inte blivit någonting annat än ett slag i luften. Med anledning av alla de här undantag som bland annat omfattar anhöriga till konventionsflyktingar, till vissa kategorier skyddsbehövande och för personer som varit bosatta i Sverige i 4 år eller mer, så återstår ju nästan i grunden i princip nästan inga andra kategorier. Och det här kan också exemplifieras med att under april och maj så avgjorde Migrationsverket totalt 5000 anhörighetsärenden. Av de här 5000 anhörighetsärenden så var det enbart 92 personer som prövades mot det nya regelverket. Med anledning av det här så vill jag fråga migrationsministern Tobias Billström om han är beredd att gå vidare och införa ytterligare krav beträffande anhörighetsinvandringen. Tack. Tack statsråd Tobias Billström. Talman, tack så mycket. Från den ena ytterligheten Vänsterpartiet till den andra ytterligheten Sverigedemokraterna. De ena tycker ju då att det är viktigt uppenbarligen, som vi kunde höra tidigare, att man ser på barnkonventionen ur ett perspektiv och här hör vi då ett annat. För mig som företräder regeringen är det lite uppenbart att vårt synsätt när vi införde försörjningskravet vilade just på barnkonventionen. Det var också därför som vi undantog barn i det här sammanhanget och sa att barn ska inte ha något försörjningskrav riktat mot sig, och efter 4 år så får man också återförenas med sin familj oavsett om man har uppfyllt kravet eller inte. Den här konstruktionen tycker jag är bra. Regeringen ser inte i nuläget någon anledning att justera det försörjningskrav som infördes under förra mandatperioden. Sverige strävar efter en balans i det här sammanhanget. För oss är det uppenbart att vi i det längsta ska stå upp och kämpa för arbetslinjen och att den ska ligga till grund även för hur migrationspolitiken fungerar. Men det är också angeläget att göra undantag när det behövs. De undantagen som Petzell räknade upp här tidigare handlar ju också om de internationella konventioner som Sverige har undertecknat, till exempel vad gäller konventionsflyktingar, och de kan vi inte frångå genom beslut i Sveriges riksdag. Tack för ordet. Tack William Petzell. Ja, tack för ordet igen, herr talman, och tack för det något luddiga svaret Tobias Billström. Men trots den omfattande invandringen som vi har till Sverige, som har varit en oerhört kostsam historia för svenska skattebetalare, både ekonomiskt och rent socialt, så meddelar då Tobias Billström att det inte är angeläget med några ytterligare skärpningar. Och det stämmer, försörjningskravet sades vara en del i den så kallade arbetslinjen. Men hur kan man med handen på hjärtat och med trovärdighet säga att man står upp för en arbetslinje samtidigt som man genom en oansvarig massinvandring varje år ökar arbetslösheten? Vi Sverigedemokrater är här för att ta ansvar, och jag skulle vilja rekommendera att Tobias Billström tillsammans med övriga alliansen också börjar göra det. Tack. Tack statsråd Tobias Billström. Fru talman, det är alltid angeläget att finna balans i migrationspolitiken, och det är vad den här regeringen också strävar efter. Vi har ställt upp ett försörjningskrav. Vi är nu inte längre det enda landet i EU, vilket vi var före det beslutet som trädde i kraft i våras. Vi är nu inte längre det enda landet i EU som inte har något försörjningskrav. Det var vi fram tills dess. Vi tycker att det är bra att vi har rått bukt på den här konstigheten att vi inte hade ett sådant försörjningskrav. Men utformningen av det tycker vi också är viktigt att lyfta fram. Det är angeläget att man inte ställer upp onödiga hinder för familjeåterförening. Det har inte vi velat göra, men jag förstår att Sverigedemokraterna resonerar annorlunda. Vi vill att människor ska kunna återförenas när de har uppfyllt det här kravet, och vi tycker att det är rimligt att det också är utformat på det viset som det är. Men vi kan inte frångå de internationella konventioner som Sverige har undertecknat och som till exempel, om jag förstår Petzell rätt, skulle innebära att vi då till exempel inte längre skulle undanta konventionsflyktingar. Det är en omöjlighet. Då skulle vi bryta mot Genèvekonventionen och andra konventioner, och det har vi inte för avsikt att göra. Tack för ordet.